Ni har kommit med ett förslag om hur vi kan utveckla arbetskraftsinvandringen. Kan du berätta lite om era förslag? Ja, det pågår ju en global talangjakt kan man säga på väldigt högkvalificerade och duktiga personer i världen. Ingenjörer, forskare och vetenskapsmän. Och det är ganska krångligt för de som vill flytta till Sverige. Vi har väldigt höga skatter och vi har också krångliga regler för att komma in i Sverige. Och vi menar att den här gruppen borde, precis som andra länder har gjort, så borde vi kunna öppna upp mer. Ha mycket enklare regler för att har man en viss utbildning, kan man tala engelska och vill komma hit och söka jobb och kan försörja sig själv, så välkommen hit. Ja, ni säger att den kanadensiska modellen är en förebild. Och vad är det som är så bra med den? Ja, de har ju mycket medvetet och offensivt rekryterat till exempel ingenjörer från de kinesiska tillväxtregionerna, Hongkong och Shanghai och så. Och har lyckats med det och har mycket, mycket öppna liberala regler och också medvetet lockat dit de personerna. Och det har Kanada en väldig framgång av nu och glädje av. De deltar i ledande positioner i näringslivet och i den kanadensiska ekonomin och bidrar till att det går bättre för Kanada än vad det annars skulle ha gjort. Hur ska ni göra nu för att gå tillväga för att det här ska bli verklighet? Ja, jag tycker ju att det är ett par kriterier till att börja med som man då ska ha uppfyllt. Till exempel om en person har en masterexamen, civilingenjör eller forskare eller något sånt där. Man kan tala flytande engelska eller svenska naturligtvis, det är inte så många som kan, men engelska. Och dessutom kan man försörja sig själv. Då ska man kunna få ett arbetssökarvisum i Sverige i 6 månader. Det är ett förslag. Ett annat förslag tycker vi ska, vi får varje år något tusental väldigt kvalificerade studenter till Sverige som studerar. Jag tror det är 1300 som börjar nu i höst. De är ju utvalda, de har fått stipendier vilket betyder att de är väldigt, väldigt duktiga. De studerar på mastersnivå och ingenjörsnivå. Mittillsvarande regeln är ju att de skickar vi hem så fort de är klara. Men vi borde naturligtvis försöka få ett antal av dem jobba i det svenska näringslivet. Det är spjutspetsen i världen när det gäller kunniga ingenjörer till exempel. Så att de här borde få stanna i Sverige. Och då tänker jag naturligtvis ta upp det här nu med de andra regeringspartierna och se hur vi kan resonera kring detta gemensamt. Tack så mycket.